Flygplan. Vad är det här för bok? Överlevnad. Ja, men det är bra. Ja, kolla Timmy. Han sover. Han sover så gott. Ja. Oj. Shit! Ta det lugnt! Ta det lugnt! Nej! Timmy! God. Ja, vart är jag någonstans? Eller, jag på ett plan. Hallå där! Gud vad vacker du var. Vilka fina glasögon och fin mustasch du har. Fina gula glasögon du har. Ja, jag vet. Så vi kraschar som ett plan. Jag har inte överlevt i skogen tidigare, så får vi väl se hur det här går. Tjena som helst, helt ny video, och idag ska jag och Emil köra lite The Forest. Vi ska överleva i skogen, vi ska se hur det går. Jag tror vi borde överleva längre än åtminstone 10 minuter. Emil, han har bott i skogen. Jag har mina Minecraft-instinkter. Yes, jag har inte det. För jag är ju en vuxen person. Jag hade ju till och med ett barn. Jag vet inte vad den är. Ja. Jag vet att det finns konstiga varelser i skogen. Hur fan vet du det? Jag såg en. Vänta, så det bor några här, eller? Varelser? Ja, jag såg det med mina egna ögon. Okej. En till sak jag vet är att vi måste gå och tvätta oss. Ja, det kan vara bra. Jag är lite blodig. Aj. Yippee! Jävlar, du gjorde bara spiken. Yes! Kolla, en sjöstjärna. Ja, en sjöstjärna. Alltså, du vill inte veta vad som kommer på natten, alltså. Vadå, vad kommer på natten? Läskiga personer. Men vadå, hur vet du det ens? Jag vet bara. Jag såg de tog ett barn. Ja, vänta lite nu. Vad fan? Kolla här, här är ju vatten. Vänta lite nu. Det var någon som sprang där borta. Exakt det jag pratar om. De kan vara på dagen också. Fy fasiken, men de bor liksom här. Vi borde nog gå. Jag ser någonting där borta. Den verkar... Okej, kom, vi går. Ja, vi vill inte vara där. Vi går tillbaka till planet. Ja, men bara vi... Oj! Bra. Är det en grotta här också? Det är perfekt. Ifall vi skulle kunna bygga någon typ av väggar som... Ska vi bygga runt grottan då? Ja. Det som är så jävla tur var att jag lyckades ta med mig... min sons överlevnadsbok. Vi bor ganska nära en kannibalby, men vi borde kunna ta... Kannibal! Jag skulle egentligen inte berätta det för dig, men de äter människor. What the fuck? Ja, det låter ju inte roligt alls. Då får vi verkligen bygga upp några typ av väggar eller något som håller dem ute. Okej, vi gör så här. Ta lite sned. Lizard! En sån där lizard! Jag vet inte vad de heter på svenska, för jag kan inte svenska så bra, men... Adla. Och då är det amerikan, eller? Nej, men jag vet inte bara så jättebra vad djuren heter. Ja, så du har lärt dig engelska före svenska? Djuren, ja. Jag har ju min to-do list här. Find Timmy. Den kan vi strunta in nu. Set up camp. Ja. Vi borde göra lite såhär storage. Det bästa hade varit att kunna bygga några murar runt. Nu ska jag tända eld. Jag ska lägga på min... Adla. Så, nu sitter vi här i regnet. Ja, väntar på natten.
Jag tror nog att video vill att vi ska gå ner i den där grottan. Jag ska bara lägga den här loggen. Sådär, nu tar vi och sover. Okej, vad ska vi göra den här fina dagen? Jag tänker vi ska gå tillbaka till planet. Ska vi göra planet? Hitta mat. Vänta lite nu. Hej! Kolla på luften! Va? Yeah! Jag tror det var hitåt för planet ifall vi ska gå. Okej, då ska vi fixa här då. Vi fixar här från ena hörnet. Vi bara kan inte vara jättestort. Vi kan typ runt grottan och sånt. Jag vet inte hur länge. 166 woods! Vi gör det tills vi har typ 130 då. Så vi gör lite grann och sen går vi till planet. Jag såg att det är vid kannibalbyn som fanns lite deras väskor. Jag vill läsa ner platta så man kan ge det snack på. Det bästa hade ju varit om man lyckades fälla ett träd på ett annat så att man får dubbelträd. Och sen landade det trädet på ett annat så det är vi jackpot. Ja, jag fick ja, två träd. Planet var hitåt. Nej, där är det. Mark. En lapp. En grej jag inte dock fattar. Hur kraschade planet här när det är träd här? Borde inte det planet ha kraschat in i träden? Det har växt upp igen. Träd. Men vänta, va? Okej. Hello guys. Vänta lite, det är flugor. What the fuck? Ja. Hej, kläder! Okej, vad får jag då? Åh jävlar, kan inte jag få de där kläderna? Nej, jag vill inte. Men... Jag hit klädjäveln! Den där kan du få. Min horta. Ah! Jag är blodig, jag måste gå och tvätta av mig. Vad fan gör du? Du har känner allt! Du förstör allt idag! Blä bää! Jag gillar verkligen att jag blir såhär perfekt uppdelad. Ah, fågel! Döda! Jag måste gå och åka bada, för jag är lite blöt. Gör det då. Jag hoppas verkligen inte det blir som förra natten alltså. Det var verkligen en disaster. Okej, okay, jag kommer också börja plocka trä. Och sen kan vi gå och sova. Fasiken! Kom, vi drar ner i grottan! Det är mycket säkrare här nere. Det var allt för denna gången av The Forest. Hoppas ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det får ni klicka på like och subscribe gärna. Så ses vi i nästa video. Ha det bra och hej då.